Vilket eller vilka av talen nedan är ett naturligt tal? Så ett naturligt tal, den som du har räknat naturlig när du var liten, så det är inklusive noll där redan. Inget negativ. Som vi tittar här, vi har bara 52. Så jag skriver det här. Okej. Ett rationellt tal. Rationellt tal är de som positiv och negativ. Och som vi kan göra det till bråktal. Även om det är upprepande. Så vi har A. Ett rationellt tal. Och vi har också B. Däremot C är inte det, därför att det är oändligt och vi kan inte göra det till bråktal. Och då 52 ingår i den. 0,5 upp till 2 är 0,25, så ingår där också. 0,25 är ju en fjärdedel, men F är inte det. Okej, okay, C, ett reellt tal, så alla. Alla ingår i den, även i rationellt tal, C och F.